fåglarna är på hugget nu här. Fågelsång en lördag morgon i Vällingby. Den 28 maj 2016 är året. Vi börjar närma oss Vällingby tunnelbanestation. Där har vi tunnelbanan till Hässelby, Hässelby strand. Framåt här har vi alldeles strax Vällingby centrum. Och här på Bräckegatan antennen för MRS 90,5. Och här har vi Vällingby tunnelbanestation. Och klockan har vi blivit 6 på lördag morgon. Här har vi den här trappan upp och det här huset i mitten. Det är, ska vi se, ett nytt höghus som blev klart ett halvår sedan ungefär. Längre bort har vi bussterminalen. Bussar till Spånga, Järfälla, bland annat Sollentuna. Och där skymtar antennen, sändarantennen, FM 90,5 MHz på taket. Jag får inte vara uppe på snart 1,5-2 år. Nej, det är nog 1 år tror jag. Det var inspelat lördagen. Den 28 maj år 2016. En promenad runt om i Vällingby här. Våren 2016. Klart slut.